Satan. Har du vridit på tändningen då? Den har stått för länge. Vad sa du? Nästan lite mycket olja iblandat kanske. Ah.
Är det någon skit på linsen? Ja. Åh!
Och kör på sidan. Åh, fan, jag fastnade. Hur fan var det? Ja. Kör inte där, så jag. Satan, man sitter fast. Åh, fy fan. Fy fan, vad det rimmar igen. Ja, jag har tagit att ta bort brillorna. Det är lite skit. Fan, som att komma upp här. Vart är handen? Jag har varit rött här. Får du prova dina däck? Ja, det är en bra däck. Fan, mitt ena handtag håller fan på glida, du ser. Hon på glida loss. Fan, jävla. Det här. Åh, fy fan vad tungt det. Thank you.
Oj fan, helt slut. Kör på sidan då. Så alltså, det går fan knappt att köra med här, det är fan vad det halkar alltså. Thank you.
Kör på sidan här. Ja det. Alltså det han tog det. Hålla. Fan, hålla dem. Gå fan till åka.
fan alltså. Aj! Oh.
höger där. Ja. Fan vad konstig vägen. Ja, vad ska vi ta stenen här? Lättare, jag är rätt bruss. Nu har jag tagit att ta den här igen. Jag tror att jag tar den här. Det spelar ingen roll. Nästan!